fall. Välkomna tillbaka. Ja, till faktabaserat skitsnack. Ja, yeah, och inte med då utan versus Journey. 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 Janne Forssell. Janne. Som ni ser, vi har en ny eminent gäst den här gången i form av Jenny Forssell. Hemskt välkommen. Tack, tack. Mm. Kul. Var är du ifrån? Jag är från Jönköping. Skulle det inte passa bra då om vi skulle köra lite Jönköpingslappning? Absolut, fan vad glad jag är att du säger det, därför att jag har ju faktiskt förberett en del. Du har det? Gud, jag också, vad sjukt ändå. Va? Det här kommer du få höra mycket av, det är Jennys skratt. Ja. Ja, men det är lite därför vi gör det med henne också, för man måste liksom bjuda på någonting liksom. Ja. Extravagant varje. Mm. Vi kör ju samma grej som i våran fantastiska podd. Vi tävlar mot varandra där vi ger varandra en rubrik respektive ämne. Den här gången kör vi Jönköpingslang. Vi har ju faktiskt två före detta, ska vi säga, Jönköpingsbor. Mm. Mm. Och en söderbäddare, eller vad säger jag, stockholmare. Men i och med att du satte upp den där så tänkte jag att vi kör... Oj, men gud, hon utmanar oss. Ja! Så alltså FBSS mot Janne Forssell. Men då måste vi ändå turas om, för du har ju valt en del och jag har valt en del. Ja, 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 precis. Så att min tanke är väl lite så här att om jag läser min, så får ni hugga på den först liksom. Jag kommer bli jättehetsig. Men okay. Ja. Och sen när du läser dina så... Så får är det vi... Ja. Så att du måste vara redo hela tiden. Ja. Så. Woof. Som en scout. Alltid. Så. Ja. Men gud ändå, amen. Hej. Halleluja. Precis, det också. Då kör vi. Min första är ni med? Ja. Felix, om du räknar ner då. Vadå? Nej, okej. Okay. 3, 2, 1. Bös. Smuts! Enligt Jönköpings lexikon så är inte bös smuts utan skit. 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 Säg då. Det är oidentifierbart smuts. Aha. Smuts är alltså fel, utan det är något som så här, du vet inte riktigt vad det är. Det kan också, om det är en person, vara någon som är lite dräggig, lite så här bös. Man är en smutsperson. Ja, ja. Mm. Men det är inte smuts, utan oidentifierbart smuts. Okej. Okay. Så... Men jag har aldrig hört det faktiskt, att det är det. Nej. Smuts är ju det som har varit... Men det är skräp skulle det kunna vara. Så det är så här, du har någon bös i håret. Ja, jag förstår. Men är liksom oidentifierbart i hela grejen med det? Lite som ett UFO, det är ju unidentified. Unidentified flying object. Och utan the unidentified så är det bara ett flying object. Så, ja. Så nu, det här är bara ett... Skulle vilja påstå att det är så, för bös är, det är ändå en bra... Alltså, we need that word. Bös. Men det är inte bara smuts, för det finns ju redan ordet smuts. Precis. Så att, Emma, du sa det rätta svaret. Men vad gör vi för? Då vann jag. Ja, men så här, vi sa ju halva ordet var. Eller exakt samtidigt. Mm. Ska vi då ta en halv poäng var? Ja, så gör vi. Okay. Så ett halvt poäng till Jenny. Och en typ poäng bara. En typ poäng. Det. Mm. Yes. Så 0,5 mot... Vi har ju för övrigt, nu prövar vi med ny teknik. Mm. Och det är tack vare... Swedish Image. Oh. Ja. Det är så... eminenta tekniker som sitter här och står ut med och lyssnar med oss. Ja, precis. Mitt ord är vuddring. Vuddring, det är fuck. Nej, det är fel. Förlåt, jag måste skoja. Nej, vänta. Vuddring. Antingen så är det typ en vuddring. Vuddring. Är det typ hus? Vill ni börja få ledtrådar? Ja. Ja. Din pappa säger hela tiden. Nästan. Han har förmodligen en vuddring. Det är en kniv. Plunta! Nej. Plumbok! Nej. En peng. Jag kan säga så här. Tusenlapp. Det är en, är det inte? Jag kan säga så här. Vi har också en buddring.
Men du kan ju säga det till Hanna, då hjälper jag inte. Men jag får inte använda det. Nej, det är mitt lägg då. Men jag vet ju vad det är. Jag vet också vad det är. Vänta lite. Men det är en pudding. Det är en sorts peng, en 500. Är det inte det? Buddring. Nej. Buddring. Vadå, du har det men du får inte använda det? Mm. Du får inte använda det? Mm. Tampon. Får jag använda det? Jag kan köpa egna. Angelica får ju definitivt använda det. Jag vet. En bil! Ja! Vuddring är alltså bil. Det är en mycket bil! Riktigt. Ja, men det visste jag ju. Titta, vad bra. Vad går det om man blir? Jag skriver upp ett poäng. Fan, jag tror att det här kommer bli första gången i FBSs historia som vi faktiskt har koll på poängräkningen. Återigen. Min nästa. Yes. Ostskiva. Det är en skiva ost. Vadå? Nej. Ostskiva? Mm. Det är någon sorts fest. Nej. Det är ostskiva. Ost är någon så här, det är nice, det är någon snygg. Nej, fuck. Det är någon sorts så här hem att röra. Det är någonting man har i hemmet. Nej. Ostskiva. Men det är ju någonting man äter. Nej. Nej, det är, jo, det är det ju egentligen. Nej. Det är ju valuta. Är det ju. Nej. Det är ju... det är något man dricker. Nej. Ostskiva. Fan, ostskiva. Det har med spott att göra. En oska. Spott. Inte spott. Gud, jag spot? Hörde också spott. Spott är okay, jag har spott. Alltså S-P-O-R-T. Har du varit i Stockholm för länge? Ja, det verkar så. Det verkar som det. Var det sport? Vad sa du att det hette? Ostskiva? Det är lyra. Du löper, alltså du springer. Nej. Du, det är inte en bra sak. Man halkar. Nej. Du ramlar. När man förlorar så får man en ostskiva. Nej. Man kommer sist. Nej. Man kommer först. Tvåa. Nej, man håller liksom upp ostskivan. Den lapp. Åh, gult kort i fotboll! Jajamän. Är det sant? Oj! Det var fan bra. Har ingen aning. Perfekt poäng! snyggt jobbat. Men det är ju lika nu, alltså nu får vi den. Då kör vi nästa då. Mm. Klysing. Nej, klysing? Jajamän. Är det så här att man får en smäll? Det kan man få. Men det är inte klysing. Klysing. Så det var en klysing, eller? Jag kan säga så här, en bit in i förhållandet så hade man kunnat fråga sin partner så. Klysing. Ska du ha en klysing eller? Ett barn. Nej, en ring. Nej. Ska du ha en klysing? Ska du ha... Det är inte det på er, därför att man skulle inte säga egentligen så. Men man säger det för... Ja. Klysing, en bajskorv. Jag hoppas egentligen om man tror att det är på väg jävligt utför. Nej, ska du ha en klysing? Klysing. Det är något som vi alla har. Det är ju en sak. Ja, det är en sak. Vad var det som var? Okej. Jag kan säga så här. Varje gång du lämnar lägenheten så... Nycklar! Nej, jag sa före dig! Nycklar. Eller jag har en egentligen. Det vet jag ju egentligen. Ja. Din nästa egentligen. Okej. Sören. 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 Ja. Sörn. Nej, ingen. Sören. Sören. Han är Sören. Han är trött. Han är seg. Sömnig. Han är... nyvaken. Det är oftast inte en person som är det. Alltså det är inte en människa som brukar vara det. Men det är någonting man är i alla fall. Man kan bli det. Han är... inte en människa. Han är konstig. Jag får sticka mig ut. Va? Han är... Sören. Han är Sören. Sagt
Det låter som, det låter som någon som inte slö. Kan säga. Som är slö. Alltså ni är ju åt rätt håll, men det är bara att det är, det är inte en person som är det här. Utan det är något annat som är det. En sak kan bli det här, eller djur kan bli det här. Sliten! Fortfarande samma, så här, ja, ni är liksom i rätt. Slita kläder. Sliten. Sunkig. Fast det kanske också. Nej. Folk kan bli det också. Ja, det kan de fan. Det är en gammal sak. Nej, vintage. Fortfarande samma, liksom, ja. Kan bli... Men saker blir det här. En sak kan bli det här. Nej, alltså egentligen så är det inte. Du kan nog använda det för oss. Det är inte rätt. Det är inte det jag är ute efter. Nej. Det här är kanske en sak. Är det, kan en sak bli det här? Eller vad sa du? Sa du det? Det är inte en sak, i så fall en specifik sak. Oh my god. Den lever. Den lever? Ja. Den ruttnar. Mm. Den vissnar! Blomman vissnar. Sören. Ja. Är det så? Ja. Den vissnar. Vissen. Alltså, ja, vissen, illa åtgången. Ja. Ja, alltså en blomma, ett träd. Ja, den är lite sönd där nere, så att den tar vi inte. Jag fick rätt på den, va? Jag tror jag aldrig har skrivit ett poäng. Ja. Jag är, fick i alla fall poäng för högst. Nästa då. Mänga. Mänga. Japp. Mänga. Så är du mänga på taget, eller? Det hoppas jag fan inte att man ska. Majsa. Ja. Fan! Är det mänga? Ja. Mänga. Jag ska gå och mänga lite. Åh fan. Ja, okej. Ja, jag är duktig. Min nästa är möckla. Möckla. Flytta på dig. Typ. Godän. Godän. Möckla. Du är... Söla. Möckla, du är såhär... Ja, men städa. Flytta, möckla, du är i vägen. Eller? Du är liksom i rätt såhär. Ja. Du möcklar, du är... Så fan möcklar på honom. Möcklar. Ska jag slå honom? Ja! Uff! Alltså... Bra, Felix. Mer om ursäkt för att volymkontrollen verkar ha gått sönder i Jönköpings land här. Ja. Jag blir så hetsig i såna här situationer. Ja, men jag också. Okay. Jag ska fan möckla på han, du vet. Ja, precis. Ja, flytta av han på taget så ska jag fan möckla på han tills han går hem och... Vad bajsa? Mänga hemma och mänga på sig hos morsan, du vet. Bagg och bajs hemma hos morsan. Men mänga på sig. Jag sa fan... Jaha! Jag har glömt vad jag sa. Jag vet inte. Okej. Okay. Lyssna. Lyssna, snälla röra. Ja. Anyhow. Okej, hur många... Okej, ja. Jag fick mig. Ja. Ska vi se hur står det till? Ja. Det är rätt bra faktiskt. Ja. Det är lika. Oh! 3,5 år. Tre och en halv? Ja, vi fick en halv i första. Så är det. Okej. All right, min nästa. Stillot. Jag vet vad den är. Du vet vad det är. Är det någon som är full? Nej. Stillot. Nej. Du tänker på stillot. Ja. Stillot. Stillot. Stelt. Nej. Stillot. Va? Vänta, förlåt. Oj, vad skrek jag rakt ut. Är det när man är lite så här pryd? Nej. Stilo. Det är inte en egenskap. Det är något man gör. Det är något man gör. Nej. Det är något man har. Det är nej. Något man är. Ja. Det är något man köper. Alltså det går ju att göra det också. Det är något man köper. Nej. Stil. Det är mer en plats, va? Det är... Begravningar på sig. Begravningsplats. Begravningsplats. Nej, inte bröllop, det är också en grej. Det är inte en sån kyrka. Nej. Men stilot. Affären. Med två mataffär. Stilot. Ja, med två. Stranden. Nej, det är tågstationen för fan. Eller busshållplatsen. Mm, nej. Nej. Vägen. Stilot. Nej. What? Gräsplätten. Stilot. Vätterstranden. Stilot. Det är inte en specifik plats, utan det finns ju många såna här. En stad. I himlen. Va? Oj!
definitionen himmel en. Det finns till och med namnet. Det var nog bland de bättre felgissningarna jag hört. Förlåt, Stillo. Jag kan säga så här, vill ni ha en ledtråd? Ja. Ja. Sätt dig i en mening. Ska du verkligen göra det? Ja, okay. Just. Jag kan säga så här, jag tycker inte slakta Jönköpingskan här, så jag drar ju på Stockholms. Mm. På vad? På Stockholms. Mm. På vad? På Stockholms. Mm. Fan, hörde du att Bosse kom ut från Stillot här förra veckan? Fängelse! Ja. Domardömer. Jag tyckte ju... Att det var samtidigt så att det är en halv på en gång. Ja. Jag tyckte också. Ja. Mm. Då är det jämnt. Okej. Gippa. Knulla. Gippa. Ja. Gå hem. Gå gippa. Du ska... Hoppa. Nej. Laga mat. Men det var laga mat. Det var inte göka. Det var det första vi gissade på. Ja, kan ja. Gippa. Köpa. Sälja. Nej. Ta. Du ska snatta. Nej. Gippa. Lyssna inte på honom. Nej, men förlåt. Gippa. Äta. Dricka. Nej. Gippa. Ramla. Jobba. Ramla. Snubba. Ja. Ramla. Jag tänkte precis säga, ja fan, det var ju alltså det är framförallt välta, men alltså du kan använda det i ramla. Så ja. Okej. Mm. Mm. Okej. Stopp. Stopp. Nästa. Onka. Onka. Bära. Onka. Du konka på någonting. Onka. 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 Du... Det är något man gör. Ja. Du går. Du springer. Det gör man säkert, fast det är inte... Inte onka. Nej. Du sitter. Nej, sitter. För det är... Vad gör du? Kan du göra saker när du onkar? Oh. Mm. Jag pratar i telefon med onkarna. Nej. Inte runka den där. Nej. Det låter som Dag Otto från... Men kan, man kan prata i telefon samtidigt då. Ja. Onka. Jäkligt weird sak. Och göra när man pratar. Göra, precis. Ja, precis. Om du har, jag ska säga så här, om du har en sticka. Nej. Jag kan säga så här, om du har en stalker. Så kan den personen nog... ringa dig. Och onka. Och onka. Mm. Följ efter dig. Nej, alltså. I telefon. Va? Nej, men vad gör en stalker? Ringer dig. När påstrider liksom. Ja. Om du ringer dig. Telefon. Vad brukar fan i varenda skräckfilm? Påstrider liksom. Så mycket skräckfilmer som vi har sett i alla fall. Du måste ju också ha sett någon. Busringning. Ja, men vad gör de i telefonen? Prat. Andas. Ja, men. Flossa. Det är åt det hållet. Flossa. Slapsar. Slapsar. Nej, det är ju inte åt fel håll. Vadå, vänta, vad den gör i telefonen? Ja, jag slafsar i telefonen. Ja, men andas, flåsar. Ja, andas, det kan du göra Jäspar. Med munnen. Jäspar. Vad gör du med? Snorar! Vad gör du med den? Snorar. Fryser. Snorar. Ja, fast inåt. Grisar. Inåt. Andas in. Ja, men grisar också. In hej. Grisar på inåt. Hej, det var en så. Vad gör du med den? Andas. Luktar! Ja. Wee! Apropå gris. Apropå saker. Vadå, vänta lite. Vad hände med göra det i telefon? Vad hände med vad sa vi att det var? Men lukta. Ja. Vadå, så. Ja, man kan ringa och andas i telefon. Det är hela. Herregud, det här blir ett spännande. Absolut. Nu ska staka någons bara. Ja. Det stalker sig konstigt. Det kan vi alla vara med om. Då ska jag lukta nästa gång. Ja, men hörni. Ja. Gas. Gas.
Gass. Tjej. Nej. Jag tänker på guss. Snygg tjej. Snygging. Det är ju inte. Det är en tjej. Vad gör du? Vilken hår du ändå. Det jag. Vad heter kille? Musch är det ju. Men grejen är så här, jag kan, när du säger det så kan jag det. Men jag kan inte säga det själv. Förstår jag menar, det har ju säg vad gass är då. Gass. Gans. Gass. Gastroskopi. Nej. Oj. Gass. Gas, det är ju bensin. Du är arg. Nej. Arg, nej. Man är gass. Man gass. Det är en person. Som kan vara gass liksom. Du är arg? Oh, nej, arg. Nej. Är du arg? Nej. Nej. Det är ett adjektiv, det beskriver på något. I Kalle och chokladfabriken så hade du kunnat vara en person som var det. Blå? Konstigt, nej. Förlåt. Uppsvälld, uppblåst? Nej. Illamående, gas. Mm. Du är full? Du är full så. Nej, det är de inte chokladfabriken. Orange? Du är hungrig. Du är hungrig. För som är ompalumparna, de är ihoptryckt. Nej. Kort. Nej. Gas. Du är kort. Har alltså, du den Felix? Nej. Gass. Du är gass. Eller någon kan vara gass. Någon kan vara gass. Man är inte det. Det var taskigt av mig. Mm. Okej, okay, men, ja, men det är en ja. Sak. Det är en grej. Ja. Mm. Det är en grej. Gass är en grej. Okay. Som du kan äta. Som kan äta. Bröd. Tuggummi. Nej. Gass är någonting man kan äta. Mm. Korv. Kaffe? Nej. Nej, det är det dricka. Äckorre? Nej. Du kan inte äta äckorre. Jag tänker, men gass tänker bara... jag ändå att dina föräldrar använder. Just det, inte ditt lag. De använder gass. Nej, ah, alltså, de använder, ja, och det är någonting man äter. Ja. Glass. Ja, ryggbiff. Vad specifikt. Jag vet, eller hur? Det äter mina föräldrar mycket. Kalle i chokladfabriken. Choklad. Ja. Blåbär. Nej. Gass. Inte tuggummi. Mjölk! Choklad. Mjölk? Nej. Ni är inte ute och fiskar på banan. Choklad. Lakris? Nej. Godis? Ja! Gullispång? Jag vet vad det är. Fast jag har glömt det tydligen. Då får du nästan en poäng. Gullispång. Äter du gullispång? Jo, gullispång är gullispång. Ja, jag fattar. För det är samma. Mm. Är det sant? Är det samma? Är det samma? Är det samma ord då? Det här får bli ett annat, norsk slang. Gullispång? Nej, men gullispång. Gulleberg. Gulleberg, ja. Banan. Det är inte banan. Nej, gullispång. Är inte det typ, du ska... Det är ett ställe. Nej. Nej, det är en sak. Ja. Oh. Är det en sak? Oh. Är det något som man är? Nej. Det är en sak. Gullispång. Du är kär. Det är inte en sak. Nej, förlåt. Men jag är faktiskt. Ja, det är en god. Gullispång. Ett tåg. En grill. Mm, nej, och nej. Nej. Vad fick jag? Rutschkana. Nej. Gunga. Nej. Det är en toa. Toalett. Nej. En dusch. Nej. Men det nej. Badrum. Nej. Dörrhandtag. Nej, det är inte så fint. Det är inte så hårt. Ganska... Den kudde. Nej, det är ännu liksom mjukare. Gräs. Du är duva. Ännu mjukare. En duva. En duva. Ännu så här. En katt. Luft. En hund. Nej. Mål. Hårdare än luft och mål. Hårdare. Vatten. Ja. Sol, vind och vatten. Sprit. Nu är ni rätt ute. En drink. Vatten. Nej, ja. Mjölk! Ja! Ja! Gullispång. Ja. Ja, jag visste det. Jag bara, det var någonting. Men ja, jag är ju det är väldigt mycket grejer. Väldigt. Det här som är otroligt lustigt. Gullispång. Mm. Vet du, Jenny Forsell, Angelica Pedroma, vad sa ni? Var fluffet i en fralla, tack. Ja, fel. Aha, jag bara... fluffet i... Vad det heter? Börja på skånska? Nej, det finns ett ord. På jönköpingska. På jönköpingska. Fluffy. Malle. Mm. Det är typ det bästa jag har hört i hela mitt liv. Malle? För att Angelica plockar alltid bort mallen. Hon tycker att det blir för mycket bröd. Så hon vill ha liksom badkaret. Har du bara skalet då? Ja, så hon kan fylla den med mer grejer. Det var sjukt, jag har hört. Ja, poäng till Jenny.
Okej. Min nästa. Knölföda. Potatis. Knölföda? Ja, det kunde vara, men det är inte. Det är ju, va? Knölföda. Det är knöl som är föda. Knölföda, är inte det typ man ligger lite konstigt? Nej. Oh, när då? Jag vet inte. I vilken situation man ligger kanske? Man, det är när man får barn. Knölföda. Man får barn utan bedövning. Nej. Jo, det är knöligt att föda. Ja, det är knölföda. Knölföda. Va? Knölföda. Alltså, du är inte helt ute och fiska där. Vadå när man föder barn? Nej, om vi tänker efteråt sen. Fostret. Livmoderkak. Nej. Nej, gud, jag förvirrar ju säkert. Jag vet precis vad jag sa du efteråt? Knölföda. Bröstmjölk. Åh, vad smart! Knölföda. Det är ju, men det är någonting man äter. Ja, han hjälper till. Ja, du vet ju. Det är inget man äter. Nej. Knölföda är någonting man äter. Det är något man är. Eller? Någonting man är. Tjock. Man är ett barn. Nej. Man är kort. Nej. Vi har ingenting med tjock och knölig att göra. Det är vältränad, knölig. Nej, det är en dålig sak. Man är tjock. Dum i huvudet. Nej. I princip. Korkad. Efterbliven. Alltså, idiot är det närmaste. Här står det olämplig och otrevlig person. Jag skulle ta det som idiot. Men Anders sa också, vad var det? Dum i huvudet. Dum i huvudet. Och det Anders är det. Okej, Anders får du leder fortfarande igen, så... Ja, alltså... Ja, en person som är dum i huvudet, helt enkelt. Danielak. Vad heter han? Danielak. Han? Danielak. Det är danska flaggan. Nej, det är Dannebrogen. Ja, på Vimmerbyskare. Ja, det är hur som helst det. Danielak. Det var det sjukaste jag har hört. Danielak. Det kan inte vara det sjukaste jag har hört. Nej, kanske inte. Vill du höra något sjukare? Mm. Kom inte på. Det finns ingen mer. Jaha, Danielag, det var det sjukaste jag hört. Vilket fantastiskt antiklimaktiskt tystnad. Ja, jag uppskattar det, Jag kan fundera ut något, kan jag berätta det sen. Danielag. Det är grädde. Lak, det är en fisk. Danielak. Vad heter yes. Danielak? Vi kan börja med att ta reda på vad. Du är full. Vad för typ av, nej. Är det en han? Är det en sak? Nej. Det är inte en sak. Det är någonting man kan ha på sig. Man är sjuk. Men man har det, man har feber, man hostar. Någon sorts... Man har maginfluensa. Nej. Kanske ont i huvudet. Man har allergi. Nej, men någonting annat. Pollenallergi! Nej, inte ont i huvudet, utan... Ont i halsen. Du är närmare. Ont i magen. Nej, du är längre ifrån. Ont i fastet. Tandvärk. Ja! Där har vi det. Yay! Jag vet inte vad du vill när du gör så. Jag blir jättestressad. Vänta, va? Vadå? Eller du får hjälpa honom, eller vadå? Hjälpa honom. Fan, Felix, hjälper du till eller vill? Jaha. Okej, det är alltså så här att vi har en nu vet jag inte vad jag ska kolla. En ljudtekniker som sitter och fuskar. Det är alltså inte en som sitter och så här ljudtekniker utan som hjälper till. Och därför blir jag förvirrad för jag bara så här, nu måste vi se. Men det tar lite på vad han menar att så här, den gissar på huset. Ja. Men jag fick inte. Ja, du hjälpte henne. Du hjälpte henne. Fast jag kollade på Felix. Vad sa du? Jag sa tandvärk. Ja, jag trodde det var halsfluss. Ja. Byggda stråk. Vad sa du? Byggda stråk. Byggda stråk. Ja. Landställe. Byggda stråk. Kan man tro? Landet. Landsväg. Byggda stråk. Radhus.
Det är en person. Det är en person? Det är inte Kalle Anka, utan det är liksom en sorts grej. Eller? Egenskap. Ett yrke. Bonde! Bonde! Det är en egenskap, det är något man kan ja, vara. Ja, ja. Trög. Byggdastrok. Är det trög? Nej. Snäll. Nej. Glad. Bifåne. Kan man vara det? Ish. Bifåne-ish. Ish. Fyllo. Nej. Bifåne. Ja, jag fattar vad du menar. Vad sa du att det hette? Det är en försäljare, som dörrknackare. Det är bögdastråk. Alltså det är inte en behaga. Det är ingenting som du strävar. Raggare? Nej. Ja, men bögdastråk. Bögdastråk är inget som du vill. Nej. Tönt. Hora. Är det hora? Prostituerad? Nej. Kristen? Typ bifåne. Kristen? Kristen? Ja, nej. Nej. Ja. Vad sa du? Bifåne. Men det är bifåne, vad fan kan det vara då? Jag tänker ju bara de här som har kör epa-traktor och... Efterbliven. Nej, alltså, tänk... Jaha, jag associerar inte alls till det du sa. Efterbliven. Det var det. Ja, du strävar med alla fan. Det var. Ja. Alltså, de flesta som kör ett bögdastråk skulle jag ändå vilja säga att jag jobbar på typ förskola eller så. Va? De jobbar på förskola? Men de har jobb ändå. Och så här, ja, en person som... Är de tråkiga? Det är de säkert. Bönder, bifåne. Vad fan? Vad kan man säga då? Man är tråkig, det är någonting man inte vill vara. Bidragstagare. Fyllo. Nej, men jag har sagt. Alkoholist. Nej. Skvallerkärring. Jo, men skvallerkärring. Skvallerkärring. Ja, poäng till oss. Det är liksom Emil i Lönneberga. Vad heter hon? Jag vet. Krösmaja. Jaha. Då så. Ja. Är det någon mer? Okej. Mm. Nu är det sista. Är det sista nu? Men nej, hur står det till förresten? Ja, hur står det till? Det ska vara jämnt i sådana fall, ska vara sista dit. Eller står det jämnt? Vem leder? Oj, det är svettigt. Vem leder? Jenny, du får bestämma kvitt eller dubbelt. Du har 9. Ja, de har... De har... 6. Om du inte tar den. Om jag inte tar den så förlorar jag. Ja. Och om ni tar den så vinner ni. Ja. Så nu. Men då har vi även på filmen. Fast jag det var ju... Om du inte tar den så förlorar du. Om vi tar den så vinner vi. Ja. Okej. Okay. Men gud, kör du ta någon som du som Angelica vet? Ja, du förlorar och vi vinner. Det är ju samma sak. Felix vill säga något. Ja, tänk så här. Om du vinner nu så är det bara dubbel så mycket Jönköpingsbor som Angelica är. Mm. Om du kör kvitt eller dubbelt, då är det fyrdubbel. Vet ni vad som hade varit skitkul? Och ha Felix som någon slags programledare. För han bara sa, men jag vill inte vara med, jag är typ lite trött på jobbet. Men fan vad du vill vara med. Så att... Hej och välkomna. Så nästa gång är du fan med. Har ni... Så här ligger det till. Vi har 6 poäng. Mm. Jenny har 9 poäng. Mm. Mm. Ja. Vågar du satsa? Gör det så att jag vågar det. Mm. Ja. Okej, kör vi. Så. Nej, så. 1, 2, 3. Yeah, där. Kom. Här, 1, 3. Okej. Ja, aj. Min sista. Myrom. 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 Tjej. Parkeringsplats. Snygg tjej. Är det en sak? Det är en sak. Ja, det är en sak. Det är... Snygging. Nej. Det är en penna. Nej, det är inte penna. Myran. Staket. Nej. Hus. Lägenhet. Nej. Betalningsautomat. Hiss. Du var ju ganska rätt ute från början. Mm-hmm. Parkering. Nej. Jenny sa ju tjej. Jaha. Myrom. Kille. Myrom med i. Kille. Myrom. Nej. Alltså. Kan vara. En bisexuell person. Nej. Transsexuell.
Nej, en queries. En queries. Nej, eller kan vara det också. Miran. Jesus. Fin tjej, eller en tjej. Eller? Kan vara. Prostituerad. Nej. Kan vara. Jaha. En mamma. Kan vara. What the fuck? En pappa. Kan vara. En person. Det är det. Men polisen. Jag kan säga så här, det beror lite grann på vem polisen. Som säger det. Snuten. Polisen. Det beror lite grann på vem som säger det. Vem som säger det? Ni kommer att förstå det här sen, när jag har tagit det. En folk. Ja, så här, Niron, det blir olika, det betyder någonting liksom olika. Det är olika beskrivning på det. Kan det vara? Kan det vara? Det är olika om Angelica säger det. Och om Jenny säger det. Eller om jag säger det. Om man är Niron, kan man vara, är jag, eller det kan jag inte säga. Men om jag säger jag är Niron, det är jättekonstigt. Nej, det är precis, det stämmer. En person säger jag är Niron. Och den meningen blir lite, den stämmer, men den är lite weird. Best. Det är lite som att säga... Jag är ett kön. Om du säger så här... Den här, nu kommer ni få en bra ledtråd, så nu hoppas jag på att någon av er hugger. Jag är Miron. Det är lite som att säga salsa är sås. Salsa är sås. En människa. Ja, det är det ju. Salsa är sås. Ja, vad betyder salsa? Dansa. Nej, det är sant. Nej, men det är så. Den är bra. Salsa är sås. Eller vad har jag hört om? Salsa? Ja, det är en sås. Det är en sås. Ja. Men vad betyder salsa? Dansa. Nej, salsa på spanska betyder ju sås. Miron. Miron, vem är Miron? Det är samma sak. Miron. Ja. Alltså gud, jag är så mankad. Det är samma sak. Miron. Det är samma sak. Vad sa Jenny? Nej, det är inte samma sak. Nej. Nej. Ordet, vad sa Jenny för mening förut? Hon sa ju... Ursäkta? Är Miron. Du sa... Miron är Miron. Eller vadå? Du sa... Va? Åh, vad du snurrar in det. Jag är Miron. Sa du? Jag är Miron. Ja. Jag är en människa. Jag är en... Alla är Miron. Jag är en individ! Vad fan ska jag säga? Jag är en... Jag säger upp. Vem är Miron? Jag är Miron! Jag visste det! Det märkte vi igen. Fast jag är bara trög. Salsa, som betyder sås, är sås. Alltså sås är sås. Jag är Miron. Är vi glada för det, eller? Ja, en liten kuggis på slutet. Jag är nöjd över den sista diskussionen. Jag är jävligt missnöjd över att ni torskade. Typ varför att jag var i ditt lag. Hade jag varit med Jenny så hade jag ju vunnit. Definitivt. Jag hade kommit jättesist faktiskt. Jag hade velat vara i Felix lag. Nästa gång skulle jag. Jag kunde allt. Alltså. Men man vet inte om Felix menar typ att det var teknikstrul eller om det var att han hjälpte oss. Men vi får ju så att vi behöver jobba lite på våran... Jag kan säga så här, jag ska inte kommunicera mer, men eftersom jag inte sa någonting så kan jag ju säga att jag hade rätt hela tiden. Det vet jag. Om vi kollar statistiken. Anders, 3,5 poäng. Angelica, 2,5 poäng. Jenny, 11 poäng. Ni borde sätta på såna här solglasögon nu. Fattar du? Tack och hej och leverpastej och sånt. Ja, alltså det här är ju som sagt en liten spin-off-variant till våran podd. Där vi sysslar med samma sak huvudsakligen. Faktabaserat skitsnack. Ni har oss på Spotify. Ni har oss på Acast. Ni har oss på iTunes. Ni har oss på Soundcloud. Ni har oss på Google Podcasts. Och nu är även på YouTube, Instagram, faktabaserat.skitsnack och Facebook. Faktabaserat skitsnack. Okay. Och vi hade idag med oss Jenny Forsell. Jajamensan. Skål på den. Hörni ni, skål och kippis och allt sånt där. Tills nästa gång. Yeah. Ja. Ha det! Hejdå. Hejdå! Drick något nytt.
oss. Med oss, julfest med oss.